Ground power is now on. Request rearming. Copy. Triana, check in. Två stycken. Är ni redo för check-in på kanal 3 eller kanal 6? Trean klar. Två klar.
King Hussein Air College, ground, Hagi. Three ship Hagi, King Hussein, ground. King Hussein, ground, Hagi, good evening. Hagi, three ship 810 at stand 23, ready to copy clearance. Ja, three ship Hargate, say again for King Hussein ground, please. Hargate stand 2-1, ready to copy clearance. Three ship Hargate ground, your departure clearance is straight ahead, climb 2,000 feet. Report ready for taxi. Repeat altitude. Three ship Hog 8 ground, you are clear, your departure clearance is straight ahead, climb 2,000 feet. Report ready for taxi. Confirm 24,000. Negative 4, I say again, 4,000 feet. Affirmative, clearance straight ahead, 4,000 feet. I'll call back when ready for taxi. Feedback correct, and you'll call it back, Hog 8. Pick 7. 2. Hog 8-3 ground. Yeah, correction, Hog 8-1 ground. Go for Hog 8-1. Hog 8 ground. Yeah, precisely what I was looking for. Can you confirm if squawk initial number is 1 or 0 for Hog 8-2? Stand by. Gallo, vad har du satt för squawk? 13.31. Ja, det är det. Crown, Hargate, that should be a 1 for Hargate. Roger that. No worries, just making sure. Thank you, Hargate. Kingsley Tower, Mustang 1. Yes, here's the third Mustang 1, King Hussein ground. Kingsley ground, Mustang 1, 1 ship C-47, park at the ramp, request engine start. Mustang ground, check squawk. I had just Mustang earlier, now you read as UC-81-10. I can sign ground, say again. Mustang ground, check the squawk. Copy. Radar now removed.
Ulvar, hallå. Ulvar är klar med startup och håller på med offseten. Jag är helt redo nu. Ja, det är bra. Pigflight Hag, vi är stort sett redo för start. Hur ser det här? Jag håller på med det sista här, så. Har du fattat? Vad är det där med att få in offseten i flagplanen? Något som är lite osäkert, men det är ju inte nödvändigt kanske. Ja, men det är ingen fara, vi har tid. Om du tittar på CDU. Under displayen har du ju de knapparna, då har du den. Då blir det näst längst till höger, så heter den FPM, Flight Plan Menu. Ground Mustang. FPM Menu, mm. Och då har du en som heter det Auto MSN, och så har du en stjärna. Mustang ground. I will use Mustang 4-1, but I will fix it on my end. Engine startup route. Yep, check. Copy engine startup route. Sen tar du page down, så du bläddrar neråt, så du kommer liksom till sista waypointen. Får du liksom en tom. Får du liksom en tom rad. Borde vara nummer 10 som är den tomma raden. Ja. Och sen borde den waypointen du skapar vara nummer 9. Det stämmer, va? Vänta lite grann. Ground, Big 7. Big 7, King Hussein, ground. Big 7, nej, det är skit sig där. Nu ska jag dela min skärm på Beats, eller på Nej, det tror jag bara blir ett helvete, jag sitter i VR. To ship Big 7, your departure clearance is straight ahead. Climb 2, 4,000 feet. Climb straight ahead, 2,000 feet. And we just had the Ramat David information to confirm the 3-1. Tänk om du börjar av med en cykel från flight plan menu, så kommer du ut i... Pig 7, affirm, it is bent. I will provide it latest information shortly. Pig 7, come. And Pig 7-1, report ready for taxi. We'll go, Pig 7. All call signs, this is King Hussein, ground. Be advised, ATIS is bent. Currently locked on to Ramat David. Do not listen to ATIS, listen to me when I speak to you. Do not acknowledge this transmission. Pig 7, ground. Go for Pig 7. Are you ready to receive the ATIS info? Ready. Active runway is 3-1. Wind blowing 2-1-2-5. For 2 knots. QNH 2-9-9-2. Är det någonting mer jag måste göra för att aktivera den, eller ska den bara nu vara... Wind blowing 2. Nej, nu är den klar. Du lägger den i den waypoint. Kollar du på padden nu, så har du en waypoint till på sätt i höger av en waypoint 2 då någonting. Copy. Japp, nej, men då är jag bra. Då ska jag vrida på volymen igen på andra raden och sätta fram den med 6:an också. Yes, klart. Kanal. Pig Flight redo. Jag ska bara lägga in mina två sista waypoints i flightplanen också. Ni kan lyfta sväng om du vill.
redo för taxa. 2 redo. 3 är klar. Ground, Hargate. Hargate, ground. Hargate request taxi to active runway. Hargate, you're clear to taxi, Bravo, report holding short runway 31. Clear taxi, Bravo, holding short runway 31. Hargate and the ground, let me know if you want updated 80s. Can you confirm QNH? Can do it for you, sir. QNH 2992, runway 31 in use, and weather cab okay, wind no factor. Copy, Hargate. Yes, jag börjar rulla. Två rullar. Ja, jag glömde wheel chock så att jag rör mig inte. Ground, Indy Niner. Indy Niner, King Hussein Graf. Indy Niner, 4-ship F-16 has fragged, currently starting up and ready to copy clearance. 4-ship Indy Niner, runway in use is 3-1, wind blowing 2-1-2-5, 4-2 knots, QNH 2-Niner-Niner-2. Runway 31, altimeter 2992, Indy Niner. Correct, and your departure clearance is straight ahead. Climb 2,000 feet. Departure straight ahead, climb 2,400 feet, Indy Niner. Indy Niner, that's straight ahead and climb up to 4,000 feet. Climb up to 4,000 feet, Indy Niner. Correct, Indy Niner, and report ready for taxi. Indy Niner. 3-ship Hargate, ground, contact tower on channel 7. Hargate, contact ground, channel 7. Tower, Hargate, 3-ship 810, holding short runway 31. 3-ship Hargate 8, King Hussein Tower, line up and wait, runway 31. Line up and wait, runway 21. Jag tar den bortre banan, 2-an tar i på 3-an, du rullar upp på banan sen efter vi har lyft på lite drift. 3-an check. 2. Ship Hargate Tower, straight ahead, clear for takeoff, runway 31. Straight ahead, clear for takeoff, Hargate. Yes, pull up. Brakes, brakes, brakes. Ja, det är det.
near up. Flaps up. Sänker till 190, 180, 190 någonting. Han har ju 4000. Tower Hargate request channel change. Three ship Hargate, contact check-in on channel liner. Okay, channel 9, push. Jag kommer höger och mot en stiga. Så jag håller mig runt 190. Stopp. Ja, och ni är redo på kanal 9 med för check-in. Stingray, I have radar contact northwest of King Hussein, climbing through Angels 5, would that be you? Confirm, sorry about that, climbing through 5000. Affirm, radar contact, authenticate Lima Charlie. Honey D. Authenticate Indy. Authentication approved. Continue as fragged. We are clear to elevate to anything below Angels 20. Clear to elevate below 20, Hargate 1. And Hargate push tactical channel. Hargate push channel. Lite fel då, sorry. Ja, ah, det är ingen fara, vi löser det lite kort eller? Nu ser vi ut, är ni redo på kanal 3? Ja. Hargate. 2. 3. Hargate, 3 ship 810, climbing 8000. On way to hold. Stingray has weather contact. Yes, plan. Pictures clear. Confirm, Hargate. And Stingray is midnight 4 second. Back in a few seconds. Jag behöver minska min stigning lite, för jag håller på att tappa fart nu, så jag går ner och flippar så jag kommer upp till 180 igen. Det låter bra. Answering as big. Sunrise.
Stingray Hoggy. That is okay, boss. Clear to elevate to Angels 23. Confirmed, clear to Angels 23. Arctic 1, 2, 3. Tactical Arctic 1, checking in as flagged. I think I copies Pesha. Clear dependent. We have a Benda already in the area. Otherwise, there's no flights before you. Continue as flagged. Copy that, tactical Arctic 1. Ja, 315 sin 10,2. Stingray copies. Hawk 8 requested an altitude of 23 to avoid ground wet. You are clear to elevate to engines 23 as well if you want. Pictures clean at the moment, continuous frame. Confirm Hawk at 23. Hawk is cleared up to 23. Deconflict with Hawk, otherwise you're cleared to edges 23. 6-7, copies all. Jag har nått holden här nu, så det är bara att snurra här nu. Försök kolla de höjderna ni har blivit tilldelade. Är vi inte på Pigs hold? Nej, vi är en hold innan vi går in i området här nu. Så här ska vi vänta innan vi går in i botten på 5. Så snurra här nu och upp till de höjderna vi har fått tilldelade. Så gallar du 19 och 120. Ja, fast vi hade väl vars en hold, Pig och Hogg. Vi är väl på Pigs hold just nu. För oss allihopa innan vi får gå in i området. Som sagt, så det här är en hold innan vi får gå in i området sen. Ja, fast vi är väl inte på rätt hold. Ja, vi är på waypoint 1.
det är inte offsetten nu, man säger så, blandar inte ihop de här nu, utan detta är en hole innan vi börjar jobba i området och då sitter vi på den waypointen vi skapade innan, offsetten så att säga. Okej, okay, uppfattat. Ja, trean kompis. Bygger höjd 20 000. Ulva 20 000. Gallo 19 000. Stingray Hagi. Då får Stingray. Stingray Hagate at hold ready to continue to box Diana. Please repeat last call. Stingray, just to repeat, are we clear to enter Diana or are we holding Hagate? Please hold at the moment, I'm having a talk with Russian Control. Hagate, holding. Pig flight. Vi är framme vid holden här nu, så vi ligger och snurrar här nu och försöker klättra upp till de höjderna vi har sagt i free. Så Hag 8, över på Singe. Gå upp på Hag 8. Hag 8, you're cleared in på target Diana. Affirmative, Hag 8 cleared for target Diana. Be advised, you have pick one a bit to your west, currently climbing to about the same altitude. Affirmative. Ja, vi fortsätter till den offsetten som vi la in nu då. Så vi går dit och ställer nu och fortsätter klättra till de höjderna ni har. Ja, jag uppfattar in där. Jag vill bara bekräfta, jag ser bara två av er. Oklart om ni har er en tredje på datalänken där. In the niner. Repetera. Two, three, four. Jag ser bara två utav er på kartan. Tactical in the niner, as fragged, marking balls 2204. Vi är alla tre här så jag vet inte varför, ibland som sagt hade man åka lite ibland. Ja då, bara för att jag har lite mer som en skål när jag ser det. I have weather contact, the picture's clear at the moment, continue as fragged. Continue as fragged in the niner. Och bekräfta att vi var klarerade att gå in. Tactical Mustang 1-1. Vi hörde inte riktigt, men vi är klarerade upp till och med 3000. Kom på Stingray, Mustang 1. Vi lägger oss på de höjderna som vi har. Stingray, Mustang 1-1, Singleton. Ja, men vi var inte klara att gå in. 247, jag hörde dåligt, vi är klara att gå in i boxen. At 2,450. Copy Stingray, got weather contact, continue as break to pictures clear. Continue as break, picture clean, nothing more. Han är nu på 19 000. Put.
trean entering holding pattern 20,000 offset. Jag går så in i holding pattern, offset. Stingray, Indy Niner, confirm we are to proceed from IP. Tvåan kommer en BMP här, skickas till dig. Welcome. Indy Nine, you're cleared to continue as fragged. Continue as fragged, Indy Niner. Så mellan husen där vi så när du borde säga dem rätt. Ja, ska bara slå runt. When the two, please take care of your altitude blocks. You are avoiding the same area. Bandit 2-1, message clear, looking for using my harm sensor to detect SA-8. So that's why I'm deviating in altitude. Sorry for that. Come out to sikte. Tillåt oss att gå in och slå ut den. Använd bomben till att börja med, om man säger. Vi har fortfarande ett bra att få jobba. Uppfattat, sauna bomber. Höger in. Stingray Indy Niner, are we clear to descend to a lower altitude? Indy Niner, you're clear to descend, but take care, there are probably SAMs in the area. Indy Niner, copy, clear to descend. Har du slått ut de SA-2-orna som vi debriefade dem som fanns i flygplatsen? Håller på, användaren är klar. Indy Niner is sending second element to NDLS 24. So air copies are cleared to 24.
Stingray, Indy Niner, currently holding position shortly west of Damascus. Any copies? Hog 8 to Pickle. Jag sa kanske inte det till er innan, men vi kör Pickles till intern och sen är det bara rifle calls, kör vi på kanal 3. Jag fattar. Hog 8-2 egress east. Stingray, Bender 2-1. Go for Stingray. Bender 2-1 has have eyes on convoy, including SA-8 moving between mountains, five vehicles, and at the back it's an SA-8 with a couple of heavy armored vehicles in the middle. Turn on limit the kill box. And Bender 2-1 unable to hit target with no laser. I don't have any laser guided bombs. Bender 2, be advised, we have just scrambled Dusty 4 against that target. Bender 2, copy. Disregarding that convoy. Stingray, Dusty 4. Go for Stingray. Dusty 4 has just taken off from the carrier, is heading east now to the battle area. Do you have any heading for me to follow? Dusty 4, come heading 100. 100, Dusty 4. Stingray, Indy Niner, are we clear to attack or are we still working the task? Indy Nine, you're clear to attack. Clear to attack, Indy Niner. Stingray, Indy Niner, confirm we are supposed to push channel 13 before attacking. Indy Niner, please monitor channel 13, but stay on this net if able. Indy Niner, not able. Slår ni ut mål på våran sida här nu? Affirm, stay on this net for now, we'll advise security leader on. Jag berättar att man kan vara faktiskt över.
Det var några B-3 som ligger där i staden. Det ligger fler västerut så att säga. Nej, den andra är Zoltan är utslaget just nu. Den slår ute. Okej, det här var en BMP som vi slår ut. Vi har inte fått ut någon här Zoltan. Okej. Två går in i hold offset 19 000 fot. Ja, nu har jag svårt att bekräfta, men den andra är sådan jag såg. Där står det ett brinnande vrak i alla fall. Så i sådana fall så den jag får det som ett artikel med en. Det står ut en sån, så jag väntar om de har kan ta det in då. Ja, håll koll på vem som går ut på vad och varför, så vi vet. Yes. Jag kan ju tillägga att den här låg långt in på flygplatsen, så borde inte varit oklart. Jag ska kolla att den är på rätt ställe. Trean, här kommer en BMP. Det är samma område som tvåan var i precis. Kör på om det där, för jag är fortfarande osäker om det finns en S8-man. Indy-9-1, inåt från the west. Kräft att du fick målet. Crimson 3. Ja, negativ, jag kan trycka fel. Ja, jag testar skicka igen här vi, Crimson 3. Ska bara ta och komma runt och bekräfta att jag har min TGP på dem. 3. Ni är ju fritt fram och veta egna mål och se därifrån om man säger. Det är ju i den staden tjänsten där tvåan anfört att få flera BMP. Bus 314 och 84 Red Death Tanker. Det är ju täckt av mål där jag är just gott med att se också. Stingray has a weather contact, you are cleared to continue as frag, pictures clear counting. Stingray, correction, Crimson 3-1, Bender 2-1. Go for Crimson 3-1. Crimson 3-1, are you tasked to destroy the roadblocks? Negative, we are supposed to destroy three garages, but we have a bit more oomph than we need, so we might be able to do something else. Copy, is still looking for someone who was tasked for that target. Okay, Arctic 1-1, are you on station? Go for Arctic 1-1, we are on station, working on that convoy. Copy that, we'll report to Lima 1. Copy that, Bender. Trean har målet, söker med TGP. Fattat, fritt att gå in med bomber på målet. Trean, copy med bomber. Tvåan, har du kvar målet från sist? I det området finns det många BMP, så du kan ju se om du hittar något själv också där med något jag letar. Det blir lite effektivare. Hittar inget. Jag har fattat. SA8, inga storred som and, bara kippor. Arctic 1-1, Bender 2-1, we have still not found some of the target area. Sam SA8 still no joy. Are we sure about the intel that there is SA8 on every target waypoint? Jag uppfattar att vi kör inte en prioritet. Som vi har, men vi behöver bedöma att det inte finns några S-hopp i området. Jag har ingenting på mina RVA heller, så att det vi bedömer att de är utslagna då, så går vi vidare då på kika och liknande. Så if there's no S-8, then there's no S-8. Ja, men jag uppfattar, kilka räknas inte till Shorets, eller? Men det är kilkor som Shorets.
Dusty 4-1, Stingray. Vi har inte hittat några luftvapen eller någonting, vi har hittat lite PMC. Dusty, target is currently your raw 107. Men du vill att vi slår in 2 miles column of vehicles traveling through the hills. Ja, possible SA-8 with them, according to Banner. Copy my raw 107 for 15 miles, possible SA-8. Ja, det var bara om kilo som skulle räknas i shore som jag är osäker på. Men då tar vi det också. Jag uppfattar att du är fritt att gå in där. Ni vet om att ni båda sänder era spy nu. Jag säger inte att ni ska stänga av, men det kan vara ett bra, för det ser ut som ni letar på samma dag just nu. Okej. Okay. Ja, det var ett medvetet val att språkkasta. Ja, det är uppfattat. Det står 2 BMPs precis bredvid varandra. Den ena är ditt mål, den andra står väster om ditt mål på Ulva. Om så han har den, jag kan ge den till en annan. Han bekräftar Chuck, give me a minute here. Copy. Throw a pickle. Okay, Dusty 4, ready to copy coordinates. Throw egress. Or north, 33 degrees, 39.5 minutes. Easting, 36 degrees, 15.15 minutes.
elevation 3826 feet. Okay, northing 33 degrees, 39 minutes and 15 seconds. Easting 36 degrees, 15 minutes and 15 seconds. Så bekräfta, check. Those are decimal minutes and not seconds, other than that, read that correct. Copy that, my bad. Ja, trean har två stycken bekräftade mål i samma område, identifierat som BNPR. That's for be advised, target is on the move. Uppfattat. That coordinate is a snapshot. Copy that, that's for searching. Uppfattat, har du din spy på dem där, eller? Are the targets heading north or south? Southbound towards the SEAL teams. Spyr är rådkastas nu. Copy that, southbound. I have eyes on the road, I'm looking. Stingray, not that one. Go for Stingray. Fattas, kan gå in, bedöm inte att det finns någon S8-området och jag har inte sett någon kilk eller liknande när jag letat här. Jag kan bedöma att det kan vinna raketer mot de här målen istället. Det var lite mycket trafik på flera kanaler, men var jag klarerat till målet? Ska vi du är klarat att det är raketer farligt på bomberna. Tvåan, om du ser vad T1 vi är, så har du flera i det området, så du borde också kunna hitta ett mål där. Tror. Trean har din speed tända under anfallet, så kan tvåan följa dig instant på en annan. Indian Line, Stingray. Trean kompis går in med raketen. Indian Niner. Indian Nine, please push button 13 for push specific. Button 13, push Indian Niner. Snabb fråga, men jag planar min är att hålla mig på den här höjden så länge som möjligt och egentligen bara peka ner nosen och se om jag kan komma innanför 5,0 utan att, för att slippa att tappa så himla mycket höjd, men går det eller går det inte? Det blir nog svårt faktiskt med tanke på raketerna där, så kör på bomber istället för att vi håller höjden här eftersom vi är osäkra. Stingray, Dust 4, copy, switchar över till bomber. Eller med tvåan då, vi kör på bomben tills de är slut, så får vi gå ner på höjden. Ska vi sluta om fasta så trean också? Dusty 4 has visual contact on the contact on the ska convoy. Ska vi sluta om fasta så 23 också? Ja, Dusty 4 har jag pratat om att allt som finns den här killboxen. Kapitän, Dusty 4 weapons free on the convoy. Kapitän. Trean pick kill the BMP. Dusty 4 went away. Go for Stinger. Tvåan har en BMP i sikte, har en tillstånd att gå in.
Tillstånd och... Du har tillstånd och vill. Ursäkta, upprepa. Du har tillstånd och vill och ta bindet med bomben. Uppfattat. Tillstånd. Gå in. Stingray, left 4. Vad kom på Stingray? First bomb missed. Forgot to arm the laser. Going in for a second run. Copy. Weapons free. Weapons free. Bandit 2-1, I have a report on SA-8, are you able to copy if they are important? I have a report. SA-8, go ahead. Bandit 2-1 report, SA-8 with two shield guns at Damascus North is destroyed. Ja, 3-1 bekräftar... SA-13 at Mazda Airbase are also destroyed. SA-8, cover as SIDS airbase, also destroyed. And also Whiskey 6, which is Marge Rudali airbase, are also destroyed. Report out, cleared out. Or the report is finished, sorry. Trean har en tredje BMP, unmarked SA-8. Birdie destroyed, SA-8 on acid destroyed, and Whiskey 6 is done. Följ tvåan in där. That's och correct. Och anfallmålen. Du har en bomb kvar, va? Trean har två kvar. Uppfattat. Följ tvåan in i stormmålet. Trean, copies. Ni är ju över på våran sida, över tiden där, har ni helt slut på mål i era ruta eller? Tropical. Ja, de är precis på gränsen, den här staden där nere vid precis på över gränsen. Det är ett gäng med BMP som vi slår på. Ska vi släppa dem tycker ni, och så ni tar dem där, för det är bara de vi är. Men visst, de behöver inte flyga inne på er sida. Nej, det är inte det, det är mer än att vi har liksom inte mycket. Vi har liksom ingenting av värde mer än två fasta SU-23 här. Så det inte står liksom två stridsvagnskompanier i eran ruta någon annanstans som vi missar nu. Ja, uppfattat. Nej, vi har inte hittat någonting. Som sagt, jag har letat igenom stort hela området, så det är tomt, om man säger. Jag har inte hittat någonting här. Uppfattat. Nej, kör på det så fortsätter vi slå bort luftvärnet här så länge. Skulle jag rekommendera om du följer huvudvägen upp där nordväst. Stingray, Crimson 3-1. Så kanske du hittar någonting på den sen. Gå på Stingray. Nej, jag tror jag bekräftar, Jack. Report Durex, Durex on target. Ja, kanske du säger. Stingray, copies Durex. Jag har sökt längs vägen, hela vägen ner till det nya nu. Det var därför jag såg att ni gjorde på där inne. Okej, jag uppfattat. Stingray. Men vi kommer inte gå längre västerut där nu, utan tar ni om det finns någon kvar och västerut så börjar vi leta åt annat håll. Ja. Please repeat last one. Mapping is 3 minutes. När ni har slagit på de två målen ni har nu, så...
inte gå längre västerut på norr utan ni får kolla så att de hittar österut. Vi är på väg in i den andra boxen där vi ska kollidera. Mustang, Sigge? Ja, trean bryter, avbryter sitt anfall, no joint. Målet där i mål. Has right now started, please. Uppfattat, men då släpper vi den till... Holding at... Fan, då ska vi hitta någon annanstans. Stingray Crimson 3. If we have no further tasking, Crimson will return to mother. Crimson 3, do we have any underground orbits left? Crimson 3 has 8 precision ammunition left and no air turret capability. Please remain in the area and report playtime. Done by Stingray from Crimson. Tvåan har mål på en BMP och har en bomb kvar. Bekräftat målet är i våran sida också. Det ser nu inte ut som att den är på vår sida. Det är bra med mål i den staden där som vi har bekämpat så långt. I have a target, SA 8, 45 miles on my nose. Do I engage it or is it outside our playbox? Vi får släppa dem på slutet, men jag har hittat ett mål här till så du kan göra det redan här under vart och så är det bra mål. Jag ska bara komma runt lite på eget tempo. My nose, 42 miles. Ja, launch warning här inne, jag vet inte från vem och vad. Skjuter ni Bender 2, if that does conflict with the Hawks kill box, Fixar vi den med en rifle för minuten, annars ingen. Bender 2 has all size on SA 2. Men ni hörde väl rifle-kalen från Fixar, eller? Inte på någon av de två kanalerna, jag lyssnar och lyssnar inte jag på FM. Bender 2, you're clear to... Jag är säker på att jag är... lite för mycket prat samtidigt. And please stick to the orbit you block because you have many... Kan det vara att han lyssnar på att han sänder på FN, men det ska han inte göra utan det ska vara... Copy, Bender 2, Arctic 1-1, Bender 2-1. Okej. BNPS också.
Echo for Arctic 1. Repetera. Do you want Bandit 2 flight to engage SA2? Du vill att vi tolkar tanks som BMP också. SA2 has been taken care of, Arctic 1. Ja, slått på BMP. Copy. Do you want me to take care of the SA8 around that surrounding? Yep, clear to engage, Arctic 1. Copy, Bandit 2 1 engaging. Stingray, that's four. It's 30 seconds from ingress point. Stingray, that's the four. I go for Stingray. That's the four reports one check on the convoy. The convoy has stopped and run away. Stingray copies, continue working on the book. Copy that. I am seeing one SA-8 in the convoy, but I just dropped a bomb on you, 30 seconds. Okay. Copy, clear to engage weapon 3 and all in that convoy. Copy. Mustang from Stingray. Stingray Mustang. SEAL team is currently still working, please hold on. Hold them between weapon 3 and ingress point. Så någonting köra in i nordöstra delen på där vi arbetade. Ser du någonting, trean? Standby. Dusty 1 from Singer. Dusty 4 from Singer. Go for Dusty. Please support progress on the convoy and can you... Do you need further support? Current progress, two shacks, one truck, one SA-8, remaining targets, three, two T-90s and one T-72, I would identify. Copy, I have a Crimson that has a bit of air to ground ordnance left, but not very much playtime that could assist you on before the RTB. Sorry, they want them to come and help because the convoy has stopped, so they are free to come if they want. Okay, if you clear the if you manage to take out the convoy by your own, then perhaps not need. Sorry, please repeat. Continues to work on the convoy either way, but if you run out of ammunition or need other help, then please report. Copy that. I have enough munitions for the whole convoy, but I'll keep that in mind. Pick 72 rifle. Car in it, rifle caller. Yeah, that's all. Trean, check. Han bara, jag hann inte se vilken rad det var, nämligen det var bekräftat för att det var på ett av land. Väldigt våldfri killbox det här. Thank you.
Bender 2-1 to, correction, Arctic 1-1 to Bender 2-1, do we have a bulldozer yet? Bulldozer is reported. Copy. Stingray from Arctic 1. Tactical from Arctic 1. Stingray, go ahead. Arctic 1 is unable to confirm fallout at this moment, and we are shortly Winchester, having destroyed a couple of trucks, but unknown if it was the main objectives. Stinger copies. You cleared RTB if you are Winchester. Copy that, Stingray Arctic 1. Stingray Bender 2-1, we are being a fuel request RTB to tanker. Bender 2, you're clear to the tanker. Clear to tanker, RTB Bender 2-1. Crimson 3 from Stinger. Go for Crimson 3. Do we have enough playtime to fly about 50 miles east and attack a target? Stand by, we might have some additional targets in our AO. Give me 2 minutes to check it out. Stinger copies. Stinger was the one. I go for Stinger. Stinger Master 1, do you have an ETA on when the system is arrived? Soviet Master 1. I checked the set point. 206,7. 3 an ungefär 6,7. Passing. We take a copy. Master 1. The SEAL team is raiding the target building as we speak. Hold for the flight. Hold in between Whitman 3 and Ingress. Alltså det finns ju inga fler mål i det här området. Dusty 42, by the way. Stingray Crimson 3 is 3 ship is able to proceed to new AO. Nej, men däremot så finns det flera mål i det området vi har bearbetat, men det kanske hans jobbar där. Så länge de är på vår sida så är ni fria att anfalla dem. Men som det ser ut nu så verkar ju... Could we please coordinate with the Arctic över på tid i den salen där, så att jag får jobba på det området.
enemy convoy. Copy. Copy that, Crimson 3 calling Arctic. Arctic 1, Crimson 3 1. Jag har varit fel sida. Do you have any... Ingen fara alls. We are... Nej du, jag har jättebra träning här in i min cockpit. Det är noll stress. Time about 10 minutes. Jag bara hoppas helikopterna hittar något, vi får ner och hjälpa dem. Yes, we have still some moving target in our area. Unknown what they are. Do you have coordinates? Yes, stand by. Mustang 3 singing. Mustang 1 singing. Mustang 3, please push button 13 for coordination with seat. Pig 7-1. Go. Switching to 1. Vi har rätt så rent vårt område. De enda mål vi hittar är i den staden där. Northeast coordinates for Crimson. Crimson, är det kopp? Har ni behov så fortsätter den på den då, österifrån. 0-1-0-4. Repeterar det sista. Uppfattat, fortsätter den så den då, men attackera från öster så att ni inte råkar bli oss här. Beasting. Ja, det är bara att nålen ligger på er sida så vi behöver i så fall gå in. -8-0. Readback north. Är de så långt in att ni borde hinna släppa på rätt sida? Men ja, se till när ni anfaller bara så klarerar jag det. Eller så ser jag till att det är så här. Ja, det är bra. Okej, hitta varsitt mål för de som är längst österut i den staden där. Så kan vi gå in och ta dem åt dem. Jag har fattat. Stingray Dust 4. Och vi kör Maverick, så go for stinger. The convoy is completely Maverick eller raketen, ni får välja själv. Men vi bedömer att det finns något uppe som kvar, så det är rätt säkert att gå ner på höjden. Ja, stinger, thanks, thanks. Men som sagt, det är en jävla jobb. No problem, have to help. Maverick kanske och I still have one laser guided munition left, so if there's anything, I'll need... check. Well, the C4 stand by, we might need it. Copy that, climbing to Angel 30 to save fuel. Yeah. The cover.